allesammans, jag hoppas att ni mår superbra idag. Det är jag, tack, jag vet inte varför jag gjorde så. Idag ska vi testa magnetiska lösfransar. Alltså det här är så galet. Vadå lösfransar? Magnetiska lösfransar kanske du undrar. Och visst av er har sett såna här videos. Det är nämligen så att jag beställde de här för 14 veckor sedan. Men företaget, de varnade mig. Det stod redan när jag beställde det att det skulle ta mellan 10-12 veckor att få hem fransarna. Och eftersom att jag bor i Sverige, det här företaget ligger i USA, så tog det väl ett par veckor extra för att få hem dem hit. Men sen jag beställde fransarna så har jag sett jättemånga som har gjort såna här videos när de testar de här fransarna. Jag har inte sett allas videos, jag har bara sett en video när en person testar de här fransarna, för att jag vill liksom inte få för mycket. Jag vill inte bli för influerad av andra som testar dem nämligen, utan bilda min egen åsikt. Det är en vanlig frans, fast det är små magneter på dem tydligen, som man lägger på sina vanliga fransar. Och sen tar man en annan likadan frans med små magneter på och plupp, så ska de fastna så där runt fransarna. Och därför visste jag inte om jag skulle ha mascara på dem eller inte. Jag tänker att vi testar utan mascara först i alla fall till att börja med. Men innan jag testar de här fransarna vill jag bara säga en snabb grej. Ni vet ju att jag har min klädkollektion i samarbete med Naked, den som hänger här och hänger på min kropp. Den här veckan, från och med idag måndag till och med söndag, så under hela veckan, så kommer vi att vad kallas det för, skänka, donera 10% utav försäljningsvärdet till hundstallet. Så att om du har gått i tankarna på att liksom klicka hem någonting från min kollektion, så får du jättegärna göra det den här veckan. All right, oj, voice crack, nu sätter vi igång. Så här ser själva pappersförpackningen ut, men inuti, wow, alltså kolla på den här, alltså hur nice. Alltså den är riktigt, alltså det känns som det är hög kvalitet på den här. Fin logga också, alltså jag gillar verkligen den här. Och när man öppnar förpackningen så ser det ut så här. Wow, alltså ser ni? De här kostar $69. $69, det är svindyrt, så jag hoppas verkligen att de passar bra. Alltså 69, jag vet inte hur mycket det är i svenska kronor, men över 600 spänn. Åh gud, alltså det är så mycket pengar nu när jag översätter det till svenska. Jävlar vad svett jag blev. Ja, de ser ut så här i alla fall. Och du ser att det är ju, det står här right, och så står det, nej men gud, det här right eye och left eye. Och anledningen till varför det är så, det är för att man ska tydligen ha två fransar. Alltså de kommer liksom inte som en lång frans så, utan det är två halvor och sen två halvor under som ska sättas ihop. Så på varje öga är det då fyra stycken, vilket låter väldigt tungt måste jag säga. Så man fick med den, man fick med en liten duk. Jag vet inte om man ska putsa, jag vet inte. Jag vet faktiskt inte vad man ska göra med den lilla duken, men den fick man med. Och ett litet instruktionsblad där det står hur man ska göra. Och första punkten är då, alltså jag känner att vi sätter igång. Jag zoomar in. I am a hunter. Vi börjar med höger ögat, eftersom att jag själv är högerhänt så blir det bra så. Och det ser ut som att det är lite olika längd, det är kanske svårt för er att se, men om jag tittar här på höger ögat. Först och främst så är det röda prickar på den här högra raden. Eller är det höger? Nej, det är vänster. På dem är det i alla fall röda prickar, och det är för att man ska kunna skilja på dem. Och de ser lite olika ut, det är för att man kan se vilken som ska vara ytterst och vilken som ska vara innerst. Den som ska vara lite mer här inne, den blir kortare och kortare, fransarna sådär. Och det står helt enkelt att man ska ta den här och sätta den i kanten utav ögat. Jag önskar att det var en liten spegel där på insidan, men det är det inte, så jag tar den här. Okej, okay, nu testar vi. Då sätter vi den. Nej men gud. Nej, alltså den är ju magnetisk så den fastnar ju på min pincett. Nej. Nej men gud, jag har så skakat för er. Jag har varit hela dagen hos mormor och hjälpt till att rensa ogräs. Och ni vet när man spänner handen när man håller i en spade så här i 3 timmar. Jag vet inte, den så här skakar nu. Men okej, okay, då ska man först lägga den på fransarna. Nej men gud, hur ska man få den liksom in till huden då? Sådär. Okej. Nej men gud. Och sen så tar jag den som ska vara under då. Den med den röda lilla pricken. Ah. Nej, den har ju liksom inte. Nej, nu kommer ambulans. Jag tror jag måste sätta om de här.
okej. Lägger den där. Och tar den här. Nej men gud, hur ska jag göra det här? Vad bra det blev. Nu. Gud. Men. Jag provar med pincett igen och håller dem liksom längst ut så här i strået. Så. Nej. Nej. Nu. Nu tror jag att den där sitter bra. Vi testar vänster öga. För vem vet, det kanske är enklare på vänster sida. Där sätter vi den. Och så tar vi den undre. Nu sitter den där bra. Okej. Får inte blinka. Oj, jag gjorde det va? Nej men. Ah! Jävlar. Jag har filmat i 45 minuter nu. Mitt batteri blinkar rött. Jag får dem inte att sitta bättre än så här. Och då har jag hållit på i 45 minuter. Alltså jag klarar inte mer, jag orkar inte längre. Så att de här var kanske inte någonting som jag rekommenderar. Sjukt dåliga. I alla fall för mig, det är uppenbarligen har inte jag rätt teknik, men hur svårt ska det vara? Jag fick en duk för $69 i alla fall. Den kan jag använda till någonting. Tack så jättemycket för att ni kollade idag. Alltså gud, det är så jobbigt också att dra loss de här. För det finns ju inget sätt att dra loss dem på mer än att bara dra rakt ut. Och det följer ju mer riktiga fransar när man drar bort dem. Åh, sämsta köpet. Ja, jag hoppas att ni gillade videon. Som sagt, ifall du funderar på att klicka hem någonting från min kollektion, så får du jättegärna göra det under den här veckan, när vi då donerar 10% av försäljningsvärdet till Hundstallet. Sköt om er, så ses vi igen på onsdag med en vlogg. Tjepo! Puss, hejdå.